Человек выезжал. Красотка. Стоял в елке, выезжал задом. Две машины. Но он не вписался немного в зад. Он подвинул Сканию. Passerar vi, vad fan är det? Nära polishuset här. Handen sjukhus. Och då kan ni motsatt fil. Vi är precis i närheten av polishuset här vid Haninge. Oj jävlar. Handen på krocken med eller? Men ni ligger fortfarande på Nynäsvägen eller har ni svängt upp? Yes. Nej, vad fan är vi på adress? Svängde ni av så att ni passerar med sjukhuset på höger hand? Ja, exakt. Ja, exakt. Precis. Nu svänger han här. Nu svänger han in. Han stannar. Han åker upp på trottoaren nu. Uttervägen kör han in på. Uttervägen nu. Han är ju i någon villaområde nu. Jag vet inte vad han gör. Han vet att vi är bakom oss. Eller att vi är bakom honom nu. Stanna. Ja, han stannar där. Han vet att vi är bakom. Nu är han körd in på Uttervägen 7-19. Nu är de här i alla fall. Ja, nu är polisbilen här. Vi åker fram lite och kollar det. Vad skulle vi...
пьяный. Вот так вот я сейчас ехал. Нормальные? А что надо? А вас узнает вся страна.